Hej allihopa, välkommen till dagens vlogg. Hej. Nu är vi hemma hos Linnea. Nej men gud, se vad intressant. What's Maddie? Och vi håller på att öva lite balfrisyrer. Så, hur går det coachen? Alltså Linnea är bra på frisyrer så vi det liksom... Det går bra. Jag är kung. Nej men, så bra. Jag blir lite generad. Nej. Har jag du sådär när du lockar? Men jag tänker jag testar. Jag brukar säga klämma fast den längst ner och sen så vevar jag liksom upp den. Aha. Ja just det, men det brukade ju jag göra också. Nu gör det bara när när man klämmer fast den så blir det som en liten ram. Jag tror ja, det är jag. Fan sant. Ja, det blir ju alltid när jag lockar. Har du locktagsmassa en kläm? Ja. Fast jag brukar bara, jag brukar veva på fast jag använder inte klämman. Ja, samma här. Har inte du, har samma som mig? Nej, en smalare. Du, jo, du har mycket hår. Jag tror fan att det kan bli bra. För du har jättetjockt hår. Nej. Jo, du har faktiskt det. För att... Jättefint. Tack. Men du vet väl inte om du vill ha helt uppsatt eller lite? Nej, jag vet inte. Jag tycker att du kör all curly. Jag känner att det Nej, jag vet. För varje gång jag har gjort det på skolavslutningen, då typ så här... Har du fått så mycket? Nej, men gud, jag kan inte gå så här. Men jo, som du hade förra året, var ju asbra. Jag vet inte om det. Inte? På din ja, just det. Ja. I don't like it. Ofta, jag tror jag tycker du är jättefin i det. Men jag kan väl... Någon ja, annat. Men man kan ju, jag kan ju testa, alltså, så att du ser om du vill göra, du kan ju göra hos frisören också, men bara, nej. Jag kan ju testa en upps, alltså som är helt uppsatt. Mm. Men sen är väl varje dag, med alltid i världen. Ja, men jag känner bara, alltså valdagen, hur stressigt kommer inte den bli? Inte alls, varför skulle det vara stressigt för? Nej men alltså saken är, fast det är bara för att först... Det blir ett röd i ansiktet, jag är så jävla taggad på valet. Fan vad kul det kommer bli. Jag har längtat i 7 år. Vi måste ju åka och köpa. Ja just det, vi kan ju göra sen en random söndag bara liksom. Ja. Alltså vi gör... Nej, ja, eller vi ska göra efter skolavslutningen så vet vi, eller nej, efter, nej men gud, efter skolresan, klassresan, så vet vi hur mycket pengar vi har kvar. Ja, sant. Men fan, vi måste ju boka nu alltså. Ja, men imorgon ska vi kolla på klassresan, bokstället. Mm. Och sen, följer du med då Linnea, eller vet du inte? Jag vet inte, men jag tror det. Okej. Okay. Ja, och då, om man åker dit idag, då har vi inte fått gå in. Men på söndagen så står den öppen, så då får vi gå in och kolla. Det är bra. Och det kommer antagligen bli det. De har redan ledigt och allting. Tror du att de är där då? Så man kan boka då kanske? Är det ingen där då? Jag vet inte. Hej! Okej, så här ser det ut bakifrån. Ja, det blir jättebra. Men ska du köra så här? Ja. Någon... Ja, jag kör en liten uppsättning så vi kan se. Sen kan vi ta ut genom... Det här är liksom gjort med min locktock som jag har hemma. Och jag har liksom kunnat locka upp med den förut. Men det har aldrig blivit så här bra, alltså. Varför fick jag inte varje dag? Cred till Linnea. Link på 1-2, du blir magisk. Link på 1-2 på kicken. Gör du bara en tofs nu, eller? Gör det inte hastigt nu. Det ska inte vara någon tofs. Jaha, jag tror jag kommer göra. Du kommer att säga en hål och krossa på toppsen innanför. I know you too well. Nej men hej Kerstin. Så snygg. Ja men det är samma. Ja, det är asbra. Hur bra blir det här liksom? Ni får nästan klocka hur lång tid det tar också. Det är redan typ. Ja. Men när började du? Typ över. Ja. Ska du vara för frisyr då? Jag vet det. Jag ska testa lite på Matilda. Jag tycker du bara ska locka som jag hade innan jag stod på ett. Det skulle vara fint punkt. Men jag vill inte ha lock. Jag tror jag. Jag vet faktiskt inte. Kanske någon uppsatt. Det är så att ni ska byta från ekonomi till stylist. Eller vad som helst. Verkligen. Vad är det där för ras? Är det en mops som Hubbe har? Men det här är en tid där. Vad är mops då? Sådana. Nej, pug. Pug. Pug, det är också mops. Pug är mops på engelska. Jag trodde att det här var mops. Snälla, jätteoinsett. Aj! Alla vet vad det är. Men ni tår fastnat i den här. Jag kommer att men det kommer jag lite. Vad ska håra? Nej, jag har inte duk hår. Ja, det är sitt. Vad är din kod? Det är satt på mops nämligen. Det där får du klippa bort. Så ingen kommer att hacka dig. Jag lovar att klippa bort det. Och hur har du gått in på din mobil sen kväll Kahoot-quiz?
Jag är inne på safari. Men är det här? Det här är ju bulldog. Nej, oh my god. Mm. Vad kostar det? Mops står här. Men gud. Bulldog. Vadå, jag är pinsad. Du kan de där. Jaha. De vanliga. Men vet du vad en golden retriever ser ut som? Ja. Det är såna som kommer fyra stycken. Det var såna som skulle komma fyra. Nej, men håller du på att fuska upp tekniken här? Linnea har sagt på bulldog, mops och lås som kan stänga en låda. Ja, jag försökte få en liten intro. Och sen så hjälpte Carl Johan mig istället. Det är lite mer sådär. Jo, men det här var ju också får snyggt. Det kan man ju göra som man gör på andra sidan också. Jävlar, det här var alltså, man sätter i, ja. Det här var snyggare än det innan, tyckte jag. Ja, det tyckte jag också. Det, innan det var tycker så... jag också. Innan var inte så festligt. Men Matilda, då måste jag ha dig din hand. Kolla vad gott! Vad är du mest taggad på? Vet inte. Någon kanske stortakade tomater. Va? Det är det äckligaste på bordet just nu. Mm. Det är gott med spenat och mozzarella. Och... Jag har grillat här. Avokado. Alltså hur länge så att vi inte avokado? Bröd och pommes. Det låter som att du inte får mat, tack. Jag är bara jättetaggad. Men det är gott. Nu har du liv på att lära sig att köra volley. I like his style. Jo, då säger det alltså I like your style från Claudia. Och så I like his style. All that I'm wishing for my friends. Nobody makes Soon as you see the text reply to me, I don't wanna spend time fighting. We got no time. Vi kan inte kunna den här leken så bra. Liv är besviken, men vi förstår. Oh, crazy work. Jag kan få det vik. Men nej, sluta. Vi kör på vi kör. Förlåt mig. Så nu är klara på IP Matilda och Linnea dem. Nu är jag och Lia på väg hem till mig och vi ska kolla på Eurovision med Hella. Frans sjunger nu. SMS med mamma. Jaha. Skynda då så kunde vi hem och kolla Frans. Ja. Vi är hemma när som helst. Lia kör för han kör till sig. Han bara, snälla får jag köra? Om inte jag får köra så slår jag dig och allting. Va? Vad fan är det där för? Jag skojar bara. Det är inte sant. Men kan du skynda så vinner för hem till Frans? If I were sorry. Och sen så kommer Hedda, lilla Hedda igen. Sist jag var med henne var såhär i mars typ, känns som så det är kul. Det är nu två länder kvar, Ukraina eller Russia. Vem är det som är? Oh my god. Men så Ukraina eller Ryssland är inte lite konkurrenter. Kolla mig. Hoppas Russia får nu. Men då vinner Ukraine. Vad, Ukraine bra? Nej men gud, Ryssland var ju att man är kung-kong. Ukraine! Nej! För... De går om Australien! Nej, du vinner Ukraina. Nej, det är inte säkert. Där är insnubben på målsnöret. Målsnöret? Oh my god! 361 points! Nej, han vinner inte. Nej. Nej! Han kommer två. Nej!
Det gör han inte. Det blir ju kronen som vill hända. Men Gott, det var ju sämst! Nej, jag trodde Frasse skulle vinna själva. Nej, jag trodde också Frans. Men heller Frasse heller alltså. Ja, jag trodde Frans skulle vinna. Men va? Oh my god. Ah, ja. Hedda kommer inte, by the way. Det var jag och Lin. Alltså, va?